Vi har först fram där i andra spår 4, Skillabell. De kommer här i utgången av den sista svängen. Utan lucka bakom ledaren finns också 6 Penny Lane TV, men det är nummer 8 Lönsults Tuva som leder. 8 Lönsults Tuva har en klar ledning inne på upploppet. Han tittar sig omkring här, Hans Krebas. Han vet att 6 Penny Lane TV finns där bakom utan lucka och rycker ifrån här den sista biten. Och saken är fullständigt klar på innerspår nummer 8, Lönsults Tuva. Och det är hur lätt som helst. Ja, det lät ju bra från Hans Krebas på den 8 Lönsults Tuva, men han tryckte iväg sin häst och fick öppna 11-9. Då kanske första 500 då kanske det skulle bli tufft till slut, men 16,5 sista rundan räckte till en väldigt enkel seger för nummer 6 Penelin TB. Och 8 alltså Lönsults Tuva, Hans Krebas vinner V5 avdelning 2. Nej, men det är stor glädje i vinnarcirkeln. Ja, det är jätteroligt, jätteroligt. Och helt enligt plan. Ja, det var det. Hon är startsnapp och nu ja, 600 meter ska man köra framåt också, för att hon är jättefin. Hon har vunnit 2 gånger innan också för ledningen. Hon är nog bäst i ledningen. Och jag pratade lite med ägarna här och lite kanske platsbekymmer första stegen. Ja, man kan inte trycka av helt, för hon har hoppat någon gång när man begär lite för mycket, då slår hon ihop och då går det inte att ställa henne. Men hon kände jättefin idag, så jag fick köra lite på henne efter 100 meter att komma förbi. Sen blev hon lite pick, men ja, det gick vägen. Hon var väldigt enkelt. Jag bara körde lite för att Håkan skulle bli tvåa, för att man får vara så snällt mot han. Så hon var väldigt enkelt. Ja, det kan jag säga. Jag menar, har ägarna koll på det där med att slå ihop och sånt, vet du? Då är det ämnen för stjärnkusken. Ja, nej, men de är riktigt. Riktiga staketkusk, de vet mycket, men de är jättebra. Som pappa och deras soner, de tycker det är jätteroligt. Såklart nu när de vinner, då blir det ännu roligare. Men det är hela ett gäng bakom hästen. Ja, det är klart det blir. Stall Krebas går det bra för? Ja, tack. Nej, det går jättebra. Så sagt, det är inte bara en häst som går bra, det är nästan hela stallet som går bra. Så det är så jätteviktigt att man inte bara har en, men det nästan alla levererar nu. Så det är bara hoppas att de fortsätt vara friska och sen tror jag att det blir ännu bättre framöver. Så ska det vara, det ringar på vattnet som man säger, och hörru du, ta och segerdefilera och njut. Ja, ska jag göra, Mats. Tack så mycket. Rundan följd av 6, Penny Lane TB. 2, Elevator på innerspår som 3. Jag har först utvändigt en bra bit ner, nummer 4, Skillabell. Tar sats då ner, djupt nerifrån kön, du gör 10, Aurums Chamsin. Jag har i andra spår som 2, 9, Lost in Dreams. Följd av 3 Avena Adrenalin. Liten lucka ner till 11 America, samtidigt som favoriten i loppet 8 Lönsults Tuva är på väg upp till 1000 meter. Har avverkat sitt första varv på 14,5. Skuggade bakom utav 6 Penny Lane TB när vi ska in här i slutsvängen. Vidare i spåren med 10 Aurums Chamsin. Nya lopp för nummer 5, 1 Dinsel UR ner i kön. Vi har först fram där i andra spår 4, Skillabell. De kommer här i utgången av den sista svängen. Utan lucka bakom ledaren finns också 6 Penny Lane TV, men det är nummer 8 Lönsults Tuva som leder. 8 Lönsults Tuva har en klar ledning inne på upploppet. Han tittar sig omkring här, Hans Krebas. Han vet att 6 Penny Lane TB finns där bakom utan lucka och rycker ifrån här den sista biten. Och saken är fullständigt klar på innerspår nummer 8, Lönsults Tuva. Och det är hur lätt som helst.